morgon. Jag vet inte hur starta min julen. Okej, god morgon i alla fall. Idag är en ny dag och jag ska precis gå till gymmet. Vi har käkat lite frukost och lämnat barna på förskolan och så. Så Martin ska iväg på jobbet och jag ska träna och sen ska jag möta Karo. Så jag tänkte att jag skulle vlogga med denna Leica-kameran idag. Så om fokuset inte riktigt hänger med så skyller jag på kameran. Okej, vi drar och tränar. Nu har jag duschat och såklart gymmat. Jag tycker att den här kameran är väldigt svår att syssa. Kolla, det blir ju liksom ingen fokus. Om jag ställer mig här. Där är fokus. Okej, i alla fall. Nu ska jag bara försöka hinna göra mig i ordning innan Karo kommer. Hon ska komma in hit och kolla på vår lägenhet. Och så ska vi gå till Jessheim och luncha. Så jag får skynda mig och göra mig i ordning. Snart kommer hon. Så, nu är jag med Karo och ska äta lite hamburgare på Fridays. Men det är något fel på den här fokusen. Vänta, jag måste få det. Jo, så. Om du står där borta. Nej, vänta. Nej. Okej, vi får testa igen. Hej, Karo! Nu har jag fokus på dig. Du är så vacker. Kämpe. Du är den finaste vännen jag har. Lite kärn som alltid. Jag kan göra så här. Åh, jag är så glad att jag har fått vara med Karin där. Det var så himla länge sedan. Allt för länge. Ja, och nu ska du berätta vad du ska göra idag. Jag ska till Göteborg. Och vad ska du till Göteborg? Mina händer. Nästan, Alingsås. Men så nu har vi i alla fall käkat lunch. Allt är supermysigt tillsammans. Och kanske Karo ska följa med på Iconfest. Skoj va? Men nu ska hon åka. Så säg hej då. Tudelu. Ha det bra. Vi ses. Där babblade jag väldigt mycket utan någon ljud på. Sorry för det. Det jag sa i alla fall var att jag har... Jag har precis kommit hem igen och filmar nu med min Lumix GH5 som ni ser där. Den är mycket lättare att filma med eftersom det är en filmkamera. Det andra är ju till mer för att ta bilder. Men jag ser inte ut i mitt hår så jag tänkte faktiskt att jag skulle fixa det. Och ja, som sagt, det var supermysigt att träffa Karo. Det var så länge sedan vi sågs. Och vi hade så mycket att prata om. Men hon skulle iväg till Göteborg på dejt med en härlig kille. Och jag har precis kommit hem igen men ska strax iväg igen. Jag har lovat pojkarna att Oskar ska få välja en sån skaldress. Och Filip skulle också få någonting, men nu kommer jag inte ihåg vad det var. Någonting i alla fall. Så när Martin kommer hem så ska vi åka tillsammans till stan en gång till. Och ja, jag vloggade inte så mycket förut med Karo. Det var bara för att vi hade så mycket att prata om. Och jag tänkte inte ens på att jag hade kameran med mig. Så kan det bli ibland. Men nu fixar vi håret. Okej, först och främst så använder jag en locktång som jag har köpt på ICA. Det är väldigt kul för att jag hade lite panik en gång. För jag glömde min locktång hemma. Och så... var jag bara tvungen att locka håret för jag såg inte ut. Och då sprang jag till Leica och köpte den här för typ 300 spänn. Och efter det så har jag älskat den. Så jag använder den hela tiden. Men, oops, innan jag lockar håret så använder jag en, vad heter det? Alltså värmeskydd. Den här. Tycker den är superbra. Länkar alla produkter i beskrivningen här nedan. Och nu ser jag att jag kanske borde... flytta lite på kameran för det var väldigt konstig färg. Sen efteråt när jag är färdig så använder jag en hårspray från Kemi Murphy. Bästa sprayen ever. Det går väldigt fort för mig att locka håret för jag har ju väldigt lite hår. Men nu får ni se vad jag gör. Jag gör håret. We'll be right back.
det ska vara lite slarvigt och inte helt liksom alltså så här fin krulligt. Så jag brukar faktiskt krulla varannan fram och varannan bak. Men i alla fall snart klar. Färdig, men inte riktigt färdig. Jag har i alla fall krullat klart det. Så då ska vi bara spraya. De är fortfarande varma krullarna. Och som ni ser är det väldigt, väldigt lockigt och prinsessfint. Eller vad man ska säga. Jag ska zooma tillbaka. Men så ser det ut nu. Så ska jag bara låta dem svalka lite grann. Medan jag jobbar lite, tänkte jag. Jag måste svara på lite mail och sådär. Uff, ja. Och sen drar vi iväg och hämtar grabbarna, tänkte jag. Så. Snart färdig. Hej Bobbe. Har du kommit hem till mig nu? Mm-hmm. Alltid lika trevligt att hänga med min älskling. Hallå? Förstår ni hur jag hör det, eller? Hallå, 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 hallå. Ska vi hämta pojkarna? Hallå? Hallå? Martin? Ska vi hämta barnen? Mm. Vi ska se om vi hittar en dress till Oscar. Vad var det vi skulle ha till Filip? Jag kommer inte ihåg det. Skulle inte han ha någonting? Ha? Kaka. Filip ska ha med sig bullar till förskolan för att imorgon är det hans näst sista dag. Hans sista dag är 1 maj. Nej. 30. Är det 30 eller 31 dagar i april? Hallå? Ha? Är det 30 eller 31 dagar i april? Ah, ja, oavsett är det hans sista dag. Men eftersom det är en klämdag så är det inte så många barn på förskolan då. Så de ska fira han lite imorgon. Så då ska han få ha med sig kaka. Så det ska vi välja ut. Så, ska vi dra? Ska vi dra? Ja. Om du inte har någonting du skulle vilja säga. Jag satt precis och skulle redigera den här vloggen jag gjorde när jag var med Karo. Och insåg att jag har ju glömt att avsluta den. Så Filip, ska du visa din nya tröja? Kom, se. Hur gör man det? Wow! Och så blir den grön. Och så röd. Och så röd. Wow! Vem har fått den då? Pappa. Åh, mamma. Inte mamma. Jo, du fick den av oss, din tullibok. Inte mamma. Jo. Vill du säga ha det till mina tittare? Ha det. Ha det. Ja, i alla fall. Den här vloggen blev heller lite, eller också lite så här. Nu vill han gå. Ja, nu vill han gå. Halvtokig. Sorry för det. Bättre nästa gång. Så glöm inte att prenumerera. Så att ni inte missar nästa video. Ha det bra! Ha det!